Okej, okay, god morgon. Det är söndag idag. Och det betyder att en dag efter min shit helt enkelt. Oh, vilken bättre hållning man har nu när man bara... Ja, idag ska vi prata om shit day. Eller liksom fuskdagar. Och påfyllningsdagar. Egentligen är det ju detsamma. Egentligen, shit är påfyllningsdagar. Men, alltså en shit är för mig. Jag kan berätta så här. En shit är för mig, jag har en shit en gång i veckan. Jag brukar lägga det på lördagar. För det är då liksom jag är ledig. Alla i familjen är ledig. Kompisar och så. Man kan liksom slappna av. Gå ut och äta med kompisar, träna med kompisar. Slippa tänka på kosten och dieten och cykelträningen för en dag då liksom. Men jag alltså brukar träna ändå liksom under min cheat day. Eftersom på min cheat day så äter jag en del. En del. Och då snackar vi om liksom. Alltså sist jag hade en cheat day så hade jag räknat det. Jag tog bara från frukosten fram till lunchen åt jag mellan 5-6 000 kalorier redan där. Och sen bara, fan det är liksom inte lönt att räkna längre, du vet. Så en shit för mig brukar börja klockan 6 i morgonen. Och sen sluta klockan 12 på kvällen, på natten. Vilket är inte är så bra. All right. Det är osund förhållande till maten. Det är min svaga punkt kan man säga. Eftersom jag håller strikt 6 dagar i veckan. Och sen så tänker jag då att jag ska unna mig. Liksom en dag i veckan. På min cheat day. Och då äter jag allt jag ville. Och du vet, jag har ingen stopp i min mage. Om jag börjar äta, då jävlar liksom. Alltså då äter jag. Så det är egentligen min svaga punkt. Och det enda punkten som jag vill bli bättre på. Så igår. Jag bara tänkte så här, fan alltså. Jag skiter i det här nu. Igår. Jag kände inte ens att jag behövde en cheat day igår. Så jag provade fasta på min cheat day istället. Jag fastade fram till klockan 2 till klockan 3 ungefär. Igår. Innan jag har min första måltid då liksom. Vi gick och tränade först. Jag har en kompis till. Och det gick jättebra. Och sen när jag kom hem så åt jag liksom. Alltså gick in till en affär och köpte en massa choklad och sånt. Tryckte i mig det och mådde inte bra. Alltså jag mådde skitdåligt igår. På grund av allt socker och onyttigheter. Så jag satt åt till klockan 6-7 bara liksom. Sen åt jag upp med familjen. Sen på kvällen, that's it. Så på så sätt är det ju det bästa för mig är liksom fasta även under mina cheat-dagar, fuskdagar kan man säga. Då hinner jag inte få i mig så mycket kalorier som jag brukar få i mig annars liksom, på mina cheat-days. Ja, då igår jag låg inte ens över 3000 kalorier hela dagen. Jag var proppmätt på kvällen. Så där ska jag börja experimentera med. Att bli bättre på min svaghet kan man säga, på mina svagheter, det är min cheat day helt enkelt. Jag tror det kommer hjälpa mig jävligt mycket liksom i framtiden. Jag kan berätta så här att jag brukar gå upp efter en cheat day, brukar gå upp ungefär, alltså ni kanske inte kommer tro mig, men ungefär 3-4 kilo. Vi säger jag väger liksom 80 på morgonen. Brukar jag
brukar jag liksom väga 83 till 85 på kvällen. Då har man ätit. Men sen, alltså det här, alltså det är liksom inte fett som du går upp i. Du kan inte gå upp i en fett, alltså en dag liksom. Det går inte. Är du med? Så de här kilorna, de brukar försvinna ändå liksom. Det tar ungefär 3-4 dagar. Så vi säger liksom, jag cheatar på en lördag. Så försvinner det liksom fram till en torsdag där. Så är jag i form igen. Samma form igen. Sen fredag är jag liksom i jävligt bra form. Sen kommer lördag igen. Alltså då är det fuck igen. Kan man säga. Det är fan inte bra. Så jag tror cheat days för mig förstör mer än vad det ger. Faktiskt. Så nu kommer jag liksom fasta på mina cheat days. Och sen ska jag försöka äta bra mat också på mina cheat days liksom. Som igår, jag hann inte äta så mycket. Idag vägde jag mig, jag gick bara upp ett kilo. Alltså jag lovar er, det har inte hänt på ett år säkert. Och jag har inte mått så bra efter en cheat day på ett år. Jag kan säga såhär, den enda dagen som jag mår dåligt på under veckan är på mina cheat days. Så varför liksom, alltså när du kan må bra 6 dagar i veckan och du är i bra form 6 dagar i veckan, varför ska du liksom gå och äta skit liksom på en lördag, sen ser du som skit igen alltså efter en dag kan man säga. Så nu kommer jag liksom fasta på cheat days, även försöka äta bra mat på cheat days andra. Sen det tredje, det kommer lite senare in i dieten, jag börjar liksom komma igång riktigt, och då ska jag lägga cheat days varannan vecka istället för att ha det varje vecka. Amen. Så som ni vet liksom, jag är seriös med min satsning just nu. Så jag kommer gå all in på det här liksom. Så jag har 3 punkter som jag behöver lägga till och förbättra på. Min enda svaghet helt enkelt. Cheat days. All right. Ja, det var det som jag ville dela med mig. Nu ska jag dricka upp mitt kaffe igen. Sitter där och sippar på den så ni inte blir irriterade som förra gången. Den här kommer upp nu. Oredigerat. En söndag. The live. None of what. Alright. Och sen så jag ska försöka uppdatera. 1-2 gånger i veckan. För nu börjar det riktiga. Summer shredding baby. All right, vi har 10 kilo att gå ner. Kommer i mitt livs bästa form. Första tävlingen i juni. Japp. Yep. Pratade med Erik i förra veckan. Alltså, inte för att vara sån. Men jag går in med den där inställningen. Jag sitter på guld. Jag ställer inte upp och har den här mentaliteten liksom, jag ska komma in på tävlingen och alltså jag är nöjd med att komma bland topp 10. Det är alltså, vad fan ska man tävla för om du ska tävla och bara jag vill tävla för att liksom jag ska komma bland topp 10. Nej, alltså man tävlar för man vill vinna, eller? Som sagt, vi sitter på guld. Jag har redan ställt in med det här. Jag kommer ge allting vad som krävs. För att fixa det. Det var allting för cheat day för idag. Tack för att ni tittade. Har ni frågor? Skriv det där nere i kommentarfältet. Skriv till mig på Facebook. Ge den här videon tummen upp. Jag ska fortsätta göra det jag gör.
Så får ni ha en bra söndag helt enkelt. Ses vi. Peace!